Välkomna till bokslutsfilmen för 2025. Det ska bli väldigt spännande för att presentera den. Men först vill jag berätta att nu står vi i Sergelskrapan. Bygget är i full gång. Vi ser ställningarna på utsidan. Lokalerna är utrymda. Ja, det är produktion verkligen i sitt hjärta. Och förhoppningsvis när jag står här igen om 2 år så är allting klart. Det kommer bli en pärla det här bygget. Så att det ska bli väldigt roligt att få visa det. Och nu är ju hela huset egentligen tomställt för att förberedas då för den här ombyggnationen. Förutom entrévåningen och även då Space Arena som är under marken. Och där ska vi presentera siffrorna. Så då får ni följa med. Välkommen att hänga på. Ja, nu står vi här nere i arenan Space. Fantastisk lokal som ni kan se. Och här har ju varit olika arrangemang och kommer bli olika arrangemang. Det kan vara årsstämmor, det kan vara produktlanseringar, konferenser. Ja, senast för några dagar sedan var ju Bill Gates här och delade ut priser från sin foundation till olika pristagare. Så det är fantastiskt att kunna nyttja en sån här lokal arena mitt i innerstaden i Stockholm. Men nu ska vi till något ännu mer spännande. Resultatet för 2025, Susanne. Ja, det får man hoppas. Ja, om vi tänkte summera vår 2025 i lite siffror och börjar med våra investeringar. Så investerat 2,2 miljarder under 2025 i både ny- och ombyggnation. Och om man tittar på vår nyproduktion så har vi färdigställt nästan 690 lägenheter. Vi har också påbörjat nästan 390 lägenheter. Så nu har vi ungefär strax över 1000 lägenheter under produktion. Och vi har ju faktiskt haft ungefär den här produktionstakten även när det har varit tuffare år. Och hur kan vi ha den nyproduktionstakten som vi har? Ja, men vi är faktiskt lite unika för vi har nog en av de största produktionerna i Sverige med 1000 lägenheter i produktion. Men det beror ju alltså först och främst fantastiska medarbetare som lyckas bygga på ett väldigt kostnadseffektivt sätt. Och det är inte bara att bygga på ett effektivt sätt utan man måste skapa kvalitet också. Och det är vi duktiga på. Det är en väldigt hög kvalitet på det vi bygger och det uppskattas av våra kunder. Sen är det ju också att det är lägen på fastigheterna som gör att det är attraktivt att bo i de områdena. Så det är väl en kombination utav det kan man säga. Men alltså att det är attraktivt kan man ju liksom, dels har vi ju en bostadskö, Wallenstam, som det anmäler sig 80 000 nya kunder till oss under föregående år. Så nu är vi över 330 000 kunder som står i Wallenstams bostadskö. Men vi hade ju en visning här för några dagar sedan i Årstaberg. Årstaberg just har man fått sätta upp sig och det är 5 000 som har satt upp sig som intressenter på Årstaberg. Och då till visningen hade det anmält sig 3 000 personer till en visning på 3 lägenheter. Men vi kunde inte ta emot så många, men det kom 1000 stycken som vi plockade ut som fick komma och titta på lägenheten. De andra får ju komma senare naturligtvis. Men vi kunde inte ta emot så många. Så 1000 stycken var där under en söndag och tittade på de här visningslägenheterna. Och den var väldigt uppskattad, visningen, och kunderna tyckte det såg väldigt bra ut. Så nu hoppas vi att kunna hyra ut de här 95 lägenheterna som är klara till 1 juli. För vi har ju faktiskt allt vårt bostadsbestånd helt uthyrt. Vi har inte vakans någonstans. Nej. Men det är ju inte bara nyproduktionen vi har investerat i. De här 2,2 miljarderna är det också ombyggnation av våra befintliga hus. Bland annat så gör vi ju mycket energibesparingar och så vidare. För om man tittar på vårt bestånd så är ungefär 2/3 av våra fastigheter i energiklass A till C. Men vad har vi då för strategi egentligen kring våra befintliga hus? Ja, det är ju fantastiskt med de här energioptimeringsinvesteringarna. För det är ju naturligtvis skapar det bättre driftsnetton. Men det är också hållbara investeringar där vi förbrukar mindre värme och vatten och så vidare. Så det är ju också att det görs på ett hållbart sätt.
Vi försöker ju ta vara på våra fastigheter så mycket som möjligt och förädla dem så mycket som möjligt, utveckla dem. Och ett exempel på det är nu i Sten Sturegatan, mitt i centrala Göteborg, där det var faktiskt min far som byggde huset för över 50 år sedan, där det nu behöver renoveras. Och då samtidigt med renoveringen så bygger vi också på fastigheten med nya lägenheter, 4 våningar. Så det är ju ett sätt att liksom ta vara och utveckla befintligt bestånd. Så det jobbar vi med hela tiden också. Och ett bevis att vi har jobbat med våra fastigheter är ju också att man tittar på vår uthyrningsgrad på det kommersiella. Ja, alltså vi har ju 95% uthyrt i kommersiellt i Göteborg och det är ju fantastiskt. Men det kanske mest enastående är att 90% utav de kunder som har chans att flytta ifrån oss eller säga upp sitt kontrakt stannar. Och det är ju ett bevis på att man gillar oss som hyresvärd och att vi tar hand om husen på rätt sätt. Så att det är vi väldigt stolta över. Och 2025 har ju faktiskt varit ett intensivt år för oss vad det gäller transaktioner. Om vi slår ihop både förvärv och försäljningar så har vi en volym på 5,5 miljard med både fina förvärv och försäljningar. Och ett fantastiskt förvärv är ju där vi står idag. Ja, Sergelsskrapan är ju en del, alltså 5,5 miljarder är en enormt imponerande siffra. Men en stor del stod ju då skrapan för, men vi gjorde också försäljningar utav kommersiella fastigheter. Vi har ju så mycket kommersiellt fastigheter i centrala Göteborg så att det kändes naturligt då att sälja en liten del utav de som ligger i Gårda här under våren. Och sedan efter sommaren då, när våran fantastiska pärla ute i Nacka centrum stod klart efter många års planerande och byggeri, så är det verkligen ett unikt hus och det skapar ett väldigt stort intresse också bland investerare. Så till slut så kom vi överens och gjorde en transaktion även på den och det var ju en fantastiskt fin affär. Så att nej, det har hänt mycket under året. Och då har det ju kommit in lite pengar till kassan och en del av det har vi passat på att göra återköp av vår egna aktie. Där vi ser en stor rabatt just nu. Vi har återköpt 3 miljoner aktier under det här sista kvartalet och för hela 2025 17 miljoner aktier. Och totalt har vi nu då 22 miljoner återköpta aktier. Men vad är egentligen strategin bakom våra återköp? Ja, alltså det gäller ju att optimera kapitalet så gott det går. Det gäller ju att hålla igång investeringstakten, bygga nya hus. Det märker man inte minst på intresset. Det gör man ju en stor samhällsuppgift att producera nya hem. Det gäller att göra fastighetsaffärer som den som vi står i nu. Sergelsskrapan har kapital till det. Men det gäller också att optimera på ett sätt så att ser man att det är en sån rabatt som det är i aktien nu, så kan man ju återköpa aktierna och det övervärdet på varje återköpt aktie förs då över till de befintliga aktieägarna. Så att det är någonting som vi gör när börskursen ser ut som den gör. Så att vi försöker optimera kapitalet så gott det går. Och vi var inne på värde då. Om vi tittar på fastighetsvärde så har vi under 2025 värdeförändringar på 1,7 miljarder. Och vi har ju inte justerat några direktavkastningskrav. Så var kommer alla värden ifrån? Ja, det är ju drygt 2% värdeökningar och driftsnettorna har ju naturligtvis förbättrats, inte minst genom de här energioptimeringsinvesteringarna som vi har gjort som då slår igenom. Men det är också vår nyproduktion, att när vi bygger de här nya fina fastigheterna så blir det ett visst övervärde när de är klara. Men det är också fastighetsaffärer, som när vi gör fina fastighetsaffärer så slår det igenom i ökade värden i vår resultaträkning. Och om vi tittar på vårt förvaltningsresultat så ser vi allt fint vi har gjort med räntebindningar och vår förvaltning av våra hus. Då visar vi 11% upp, landar på 1 277 miljoner. Vi ser det också i vår soliditet som landar på 44% och belåningsgrad på 47%. Så trots att vi har gjort en hel del investeringar och återköp så bibehåller vi en stark balansräkning. Och vårt substansvärde som är vårt mål har vuxit med 8% under året, landar på 62,10.
Och då får man inte glömma att vi faktiskt också då lever i en omvärld som är väldigt osäker och turbulent, och kan visa ett sådant starkt resultat känns ju faktiskt väldigt fantastiskt. Eller vad säger du, Hans? Ja, det är det. Vi vet ju det här med tullar och det är krig och massa elände runt omkring oss, och vi försöker ju påverka det som vi kan påverka, som till exempel att vi har bundit våra räntor så vi har en fantastiskt fin räntebindning över många år. Och allt det här sammantaget gör ju att styrelsen då föreslår att vi höjer utdelningen dessutom med 10%. Så att för bolaget, trots tiderna, så känns det väldigt stabilt och framgångsrikt. Så det ska vi fortsätta även nästa år. Så att då ska ni vara hjärtligt välkomna att lyssna på oss efter kvartal 1. Tack. Tack så mycket.